De möjligheterna vi såg och som vi kanske också efterfrågat är att det betyder enklare installation med det här nya systemet och att vi får en större flexibilitet om det blir förändrat användningsområde på gräsmattan. Det kan vara en blomsterplantering, det kan vara ett evenemang, det kan behöva schaktas upp. Då kan man fortfarande använda klipparen medan man gör en så kallad temporary out zone. Som det är idag här nu så har vi har 2 epos som går här på den här sidan. Men tanken är att vi vill ha över en epos på den här sidan. Och med det förra systemet med automover så var vi tvungna att gräva ner kabeln här i gruset. Och med tanke på trafik och sånt så blir den kabeln trasig på sikt. Men med epos så behövs inte det eftersom det är virtuella punkter som vi sett ut, så det blir en virtuell kabel. Epos tror jag är framtiden. Att få en flexibel styrning på klipparen där jag kan digitalt styra vilka områden jag ska klippa. Det tror jag definitivt är en framtidsbild som är jättespännande. Fördelarna på en golfklubb kan ju vara att om jag har ett markarbete, om jag har sprinkler som läcker eller jag har ett markarbete eller markarbete så kan jag spärra av klipparen från att gå där. Det kan vara en skada eller någonting tillfälligt som vi vill jobba med och då är det enkelt att spärra av klipparen och låta den jobba vidare. Eposen har ju också fördelen med att slippa begränsningskablarna så det blir en förenklad installation och en flexiblare lösning och någonting som kommer hålla ännu längre än en kabel. Nej, de här eposmaskinerna som vi har testat i sommar här nu tycker jag den idén fastnade jag för direkt när jag hörde talas om den. För oss så den största fördelen med epos är ju att man inte behöver dra några trådar som vid gravgrävning måste flyttas eller grävs av så det måste skarvas av de här ledningarna. Idag kan vi inte ha robotklippare på vanliga gravkvarter för att det får läggas om och en del ändrar sina gravrabatter och det är så mycket ändringar hela tiden. Och då ser jag med GPSen att det vore mycket enklare att ändra bara punkter än att dra om den här tråden.